Då går vi över till 58 aktuell från förvaltningen. Magnus Söderman, tack. Ställ mig på den här sidan. Prata gärna i micken där. Ja, det är som att jag står långt ifrån mig. Nej, du måste ha knäna där. Jag står på knä. Det kan bli kul. Jag ska börja med att presentera mig. Jag har varit i era nämnd förut därför att ni har justerat om en hel del. Magnus Söderman, jag jobbar på utbildningsförvaltningen. Utredare, säkerhetssamordnare och utvecklare av fritidshem. Jag är här i min roll som utredare där jag också jobbar med statsbidragen. Det är det jag ska prata lite kort om nu. Och jag började den tjänsten i augusti, så jag har kört ett läsår nu då. Men jag tar mig friheten och kallar mig fortfarande ny på jobbet. Det är ingen som har haft den här tjänsten innan, så jag har ju fått bygga den från grunden. Och det var kul. Jag ska kort beskriva lite om statsbidragen och de som berör den här nämnden. Jag har pratat på onsdag för de som berör den där. Det finns en statsbidragskalender och den ligger årsvis som ett stöd från Skolverket. Och det är den vi utgår ifrån. Där finns några andra bidrag att söka också. Men här ligger majoriteten av bidragen som vi jobbar med. Och den uppdateras med jämna mellanrum och en del bidrag betalas inte ut. Alltså, de ligger lite under parentes om pengar finns. Så, men det hör till ovanligheterna. Här tog jag med friheten och klippa ut de som rör gymnasiet och vuxenutbildningen då, så man får ett grepp om det. Och vissa söker man två gånger per år om man säger. Man söker tidsvis. Så. Och det jag kan säga när jag började med det här är att gymnasiet och vuxenutbildning, de var redan bra på det här. Det har varit enkelt, de har skött det väldigt bra själva. Min roll har ju då varit att har vi flera sökande, då måste huvudmannen skicka in en ansökan. Det är där jag kommer in och ser till att det samordnas. Om det är två gymnasieskolor som söker samma bidrag, måste jag gå in en ansökan för det. Så om vi hoppar till nästa bild då. Har jag börjat med någon slags... Jag måste få koll på hur landet ligger för oss. Jag har gjort ett litet urklipp här. Men det här ska jag föreställa mest gymnasiet. Och där har vi inte fått siffror på allt, för bidragen kommer ju efterhand. Det är sällan man får dem innan vi genomför dem. Så de droppar in. Men jag har ändå fått med lite siffror nu när det börjar droppa in bidrag. Det jag försöker göra här är att vi måste se när ska vi söka. Handläggare är också viktigt, för det är väldigt många olika handläggare. Och det vill jag ha koll på. Vem handlägger vilket bidrag då? Jag tittar på min lapp. Då har jag till exempel Kristoffer Nilsson, han jobbar ju med det här på Fredrik gymnasiet med att söka bidrag bland annat. Det är så pass stort och så mycket pengar inblandat i den här verksamheten. Så det är lite kontaktpersoner så då. Ja, jag kan inte säga så mycket mer om gymnasiet nu, utan därför känner jag att det är första året vi gör det här. Och jag får en bild av att vi söker ganska bra. Jag har inte lika bra bild på... Fredrik har en bra kontakt med det stället då, och Riksäpplet har jag på sök lite grann. Fredrika Bremer, de har inte lika många bidrag att söka.
Det är mer riktat mot de här yrkesinriktningarna. Det är mycket mer bidrag att söka. Men det känns som att det flyter bra där. Och är under kontroll. Vi tittar på nästa bild också. Vuxenutbildningen, de har ju fått sköta det här helt själva och det ska de fortsätta att göra, för de är ensamma. De behöver inte liksom gå ett steg till via mig då. Men nu har jag en kontaktperson där i alla fall som är Cecilia Berglund på Centrum Vux. Så att vi har börjat hitta varandra och att jag bara får en koll på vad är det de söker. Och om de behöver något stöd och om jag kanske kan vara det stödet, det är inte säkert. Jag vet ju inte mer än någon annan om det här. Det är alla bara att läsa på. Men de har också, de har skött det här under flera år, så att det här är ingen stor sak för dem att sköta bidrag. Kort fråga, ursäkta. Mm. Varsågod. Hur kommer det sig att när vi tittar på antal platser, att vi har liksom decimaltal, 49,1 platser till exempel tilldelat? Mm. Jättebra fråga, jag har ingen aning. 29,1 tycker jag ännu bättre. Ja. Nej, för det här är, jag har ju nyligen fått de här siffrorna. Så jag tänker den dialogen behöver jag starta upp. Hur fungerar det här? Hur fungerar de bidragen? Och jag tror att det här har säkert Cecilia jättebra svar på. Men jag har i dagsläget ingen aning. Men det är ju avsevärda summor alltså. Ja, det är rätt så avgörande för verksamheterna. Och det är väl därför de också är duktiga på det här, för att det är inte att slarva med. Det slår ju jättehårt mot verksamheten om du inte sköter det här. Jag har egentligen inte så mycket mer att säga, utan jag kan ju komma tillbaks och beskriva mera ju mer den här kalendern egentligen växer fram. Jag ser det som ett pågående arbete fortfarande. Och ett årshjul egentligen. Du är varmt välkommen tillbaka. Och det är ju, alltså, så här korta dragningar är bra också. Så vi liksom kommer med era tänket. Så kom gärna tillbaka när vi kanske vet lite mer resultatet av de här ansökningarna. Och vad det får för påverkan då, liksom på budget och så. Så, nej men det är jättebra. Tack för din presentation. Tack. Ja. Kan vi då lägga Magnus Södermans redogörelse till handlingarna? Ja. Svarade jag. Då.